Jag är jättenormal. Jaha, okej. Okay. Vi har ju liksom verkligen nu förberett oss för den här liven. Så vi har till och med lite frågor och det kommer lite lekar och lite, ja, lite smått och gott som vi kommer köra. Aha. Och som vanligt så får ni vara med och ställa frågor, kommentera och bara ställa. Ja, precis. Mm. Men ska vi sätta igång då med första frågan? Ja. Är du taggad? Ja, jag är taggad. Åka till där jag ska sova och chilla lite. Grejer. Ja, ja. Sen kanske jag går upp, ska vi käka lite. Ja, sen, har vi sen har vi soundcheck med hela bandet sen, ja. På scenen. Så. Ja, vad kul. Vi får se hur mycket tid jag har till annat. Mm. Ja, men ja, du, annars får vi komma tillbaka en annan dag. Ja. För då, vi har väldigt bra, mycket fina tips, så då kan du komma in till oss på turistbyrån bara. Ja, okay. Mm. Så kommer vi hjälpa dig, vi lovar. Vi lovar. Ja, då kan du ta sista frågan. Ja. Det är så här att Chris ska sjunga på Allsången ikväll, det vet ni allihopa. Och det är många andra som ska sjunga också, mycket lokalartister. Och vad har du för tips? Du har ändå vunnit Idol 2017. Mm. Vad har du för tips till de här lokalartisterna och andra som kanske vill söka? Men alltså, så länge man ska vara sig själv. Man ska försöka inte, alltså, du ska inte vara någon annan. Nej. För att vem fan orkar vara någon annan hela sitt liv? Nej, det är sant. Men, så, bra tips. Var dig själv. Tänk på att det är inte liksom, man ska ha i bakhuvudet, det är inte hela världen om man åker ut. Nej. Att, men är det inte lite så här ändå att man skulle inte vilja åka ut till TV? Ja, eller? Men i det sen så liksom, det var det jag skulle komma till. Glöm inte bort att det är ett TV-program. Mm. Ja. Det är inte bara en sångtävling, utan det är ett TV-program och det är en popularitetstävling. Ja. Det kan till exempel, alltså är du en väldigt rolig figur, mm. när du sjunger lite så här, halvt som halvt. Ja. Det räcker med att du gör en jätterolig grej i TV, sen har folk bestämt sig. Aha. Gud vad jag älskar den här personen. Ja, den ska jag rösta på. Ja, då röstar man på den. Alltså, så det är därför man ska vara sig själv och inte tänka på hur du ska bete dig till exempel. Ja, alltså, var spontan, tänker du att du ska göra någonting, gör det. Ja. Tänker du att du ska säga någonting, säg det bara. Om det är snett. Mm. Ja, om det är snett. Ja, ska jag inte säga några dumma grejer till Jörgen? Då är det osvart. Man har aldrig sista ordet när det gäller Jörgen. Så då är det bättre att hålla tips. Ja, och bara se. Okay. Det är också ett väldigt bra tips. Men har du varit med i några andra? Alltså nu kommer jag bara på en egen fråga här. Mm. Har du varit med i någon annan, jag vet inte, sångtävling? Eller är Idol liksom? Nej, jag har aldrig varit. Alltså, jag sökte själv alltså 2010-2011. Då sökte jag själv. Mm. Men sen är jag rätt snabb. Ja. Alltså, ja, sökte själv, du menar då? Ja, jag tänkte. Då sökte jag självmant och tänkte säga, för då var Idol, det var som
det var som mitt mål i livet. Ja. På något sätt, och liksom gå med där och vinna det. Men sen så tröttnade jag lite på konceptet, för det var då jag började inse att det här är ett tv-program. Mm. Det är liksom inte mitt mål i livet. Sen 2015, då anmälde min sambo mig i smyg. Mm. Och då var jag lite så här, ja det kan ju vara kul för min kompis Martin Andrén, han som vann. Ja. Stora rödhåriga killarna. Ja, han har också varit här. Ja, för det är min polare. Ja. Vi känner ju varandra sedan innan. Så då gick han med och tänkte så här, men det var kul om jag dyker upp. Ja. Och han inte vet om det. Ja, och bara, tja Martin, nu kör vi. Men då valde de mig mellan mig och någon kille och det gick inte vidare. Mm. Och sen så det här året, då 2017, då hörde de av sig till mig och frågade om jag ville göra revansch. Aha, så hade de inte hört av sig. Då hade du inte stått här idag. Nej. Vilket eller fast det kanske du hade fast på ett annat rum. Jag hade inte, jag hade inte stått här just i detta rum kanske. Nej, kanske du hade tagit dig hit ändå, tänker jag. Ja, men så då, för då hade jag släppt lite det här med tanken att Idol är målet i mitt liv. Ja. Det är det jag menar, man ska inte ta det för seriöst. Det är så, jag tycker det är med hela livet. Man ska inte ta allting för seriöst. Nej. Det är så livet i en lekstuga. Det är bra. Jag, säga, jag är grymt tacksam för den här dagen. För jag var en av dem som satt och lipade till. Jag tyckte inte att jag var hemma i soffan. Jag och min sambo, jag tror vi kollat 1000 gånger om din Idol audition är ju Idols mest visade klipp på YouTube. Ja. Det är sjukt. Det är sjukt. Det var ju så här, alltså, när jag hade gjort det, när jag stod där på riktigt och gjorde hela grejen, eller vad säger jag, Imagine. Då sitter juryn en bit bort, det är på Oscarsteatern i Stockholm. Och man hör inte riktigt vad de säger om de inte pratar i micken. De måste sätta på micken för att jag ska höra det i högtalaren. Så att det de sa, hörde inte. Det här halleluja och... Nej, det hörde inte jag. Nej. Det enda jag hörde, det var Alexander när han sa tack för att du är du. Aha. Och då tyckte jag bara, jaha, okej. Okay. Okay. Eller i och för sig, han sa ju tack för att du är du. Det vill alla vara. Så sa han. Och då tyckte jag bara så här, men det var en komplimang. Ja, oh, nice, sikkert. För grejen med den, alla i den gruppen som fick låten Imagine fick samma tonart och samma... Ja, samma låt, samma tonart. Även fast man var tjej eller kille. Mm. Så då, kvällen innan så gjorde jag om melodin lite grann. Jag tänkte så här, men det här funkar. Så blir det bra. Så jag hade egentligen bara... Jag wingade det bara alltså på ett sätt. Om jag ska bedöma mig själv när jag lyssnar på det, så är jag inte nöjd med det. för det var inte så som jag tänkte att det skulle vara från början. Det skulle vara lite så här, men nu måste jag ju göra det så. Ja, det är riktigt bra. Men jag är på det till. Kände du på det hela tiden att det skulle bli bra? För alltså det gick ju väldigt bra för dig. Men det ska komma till nu. När Imagine-klippet kom ut och man såg hur ljusen bara sprutade iväg. Liksom. Mm. Om man jämför med alla andra som var med så hade ju de till exempel, de kanske hade 15 000 visningar när jag hade 350 000 visningar på det klippet. Mm. Och så började man närma sig med miljonen och det var då jag kände typ så här. Det här kanske går väl. Jajamän! Jag vet ju lite hur folk funkar med att har man väl bestämt sig för en favorit, då är det nästan så. Ja. Det är väldigt svårt att ändra sig om inte den gör något väldigt, väldigt drastiskt konstigt. Mm. Ja, men vad kul. Ja, jag får väl inte ställa de här frågorna nu för vi ska väl gå vidare, antar jag, eller? Ja. Jag tycker det är kul med frågor. Ja, det är bra. Vi kanske flyger in med lite frågor. Ja, exakt. Kör. Man blir ju så sugen nu när man liksom har dig här. Ja, men har vi några frågor än så länge? Nej, inga. Då fortsätter vi. Vi kan fråga först, liksom från vilken stad är du? Lindesberg. Eller jag vill säga Hägernäs, för det är alltså där jag växte upp på landet. Ja, oh, nice. Men vad är dialekt där? Vi gnäller lite. Ja, fast det är alltså det gränsar till Närke och resten av dem så här. Ja. Så att vi är inte riktigt som... Vi är ju också. Vi är inte som Örebroarna, men de gnäller. Örebro. Men i alla fall, vi är ju som härifrån, vi är västgötarna. Och vi snackar ju lite... Braska. Ja, precis. Det låter lite, vad ska man säga, bondigt. Eller vad heter det? Ja, men lite såhär, vi har en speciell dialekt. Mm. Och vi tänkte testa dig, om du tror att om du kan förstå våra ord som vi brukar slänga oss med här på slätta. Så vi har alltså 4 slätta ord som vi ska testa på Chris Clafford här då. Och där får ni gärna vara med, om ni vet vad de här orden betyder så kommentera för att det är lite roligt att se om det bara är Chris som inte vet, eller du kanske är grym på det här, det vet inte vi. Nej. Så första ordet då, Chris, det är flöt. Men flöt, alltså det känns som att någonting ligger på vattnet och skiter. Nej.
Lite flöt. Nej. Flöt. Så måste man säga med tungan. Får ni säga det i ett sammanhang? Okej. Okay. Ja, oh, för fan, den här petsan var flötig. Ja, men det är flötigt. Ja, men det är flottigt. Det är fettigt. Bra! Ett poäng till quiz. Ett poäng till quiz. Var det någon annan som visste ordet? Hade du sagt flötigt? Nej, inte. Då har det varit detta. Flöt, jag säger. Man kan säga så här. Det finns folk som kallar sig för flöt. Vi säger flottigt, men alltså, flötigt. Flötigt. Det kan vi också säga. Ja. Och man kan ha flötigt hår också. Ja, flötigt. Det har jag säkert under kepsen nu. Det vet inte vi. Nästa ord. Ette. Hur säger man det? Du får säga. Etter. Hon är mycket bättre på att uttala. Ette. Etter. Typ så. Etter. Tänker bara äta, men det är inte det. Alltså, det här använder liksom folk, alltså, de här orden, det är inte något som vi bara kommit på. Du kan säga, det är ju farmor och farfar. Ja, de här använder ju liksom folk här omkring när de pratar. Ja, men är ni det? Ja. Gör det? Ja. Så ni vet vad det är? Ja, då. Ja. Man säger ät, alltså man säger ju... Äter. Nej, nej, utan ät. Man säger ju... Äter. Äter badet, ska jag... Nu ja, förstår mig vad det är. Efter badet. Ja, det är efter. Jag är ett halvt poäng. Jag måste höra det. Då blir det lättare. Jag tror att det är borta. Man ska bara klara sig ut då. Jag ska dra en på er sen, för att se om ni kan, som jag brukar säga. Ja, okej. Okay. Påminn mig att jag ska säga. Nästa då. Trö. Alltså, trä på. Nej. Man trä på? Nej. Trö. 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 Alltså, de är kluriga. Det är svårt att man bara har ord. Ja. Nu tar man det på bara så. Trö. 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 Nej, jag vet inte. Det är om jag säger så här då. Trör inte genom isen för att sjunker du. Trillar inte genom. Trampa. Okej. Okay. Den var så. Nästa. Sista. Änte. Det måste vara inte. Ja, det var jättebra. Bra jobbat. Bra jobbat. Det var jättebra. Vad hade du för ord? Jag brukar säga versa. Versa? Vad sa du? Nej. Versa. Versa. Vad sa du? Vadå? Nej. Versa. Versa. Nej. Nu får du se din mening då. Okej. Okay. Versa mig att jag ska gå till affären först. Påminn. Ja, nej. Visst sa jag att jag skulle gå till affären. Versa mig att jag skulle gå till affären. Versa mig inte de vann den matchen 93. Jag har för mig. Ja, typ. Undrar om de inte. Undrar på. Det var verkligen ett konstigt. Versa. Ja, det var lite konstigt. Ja. Vill du en fråga? Ja. Vem är den häftigaste personen som Chris har träffat? Oj, spännande, bra fråga. Den häftigaste personen? Frida A. Det var inte svår. Cool fråga. Ja. Vad är den häftigaste personen jag har träffat? Oh shit. Jag är världens sämsta namedroppare. Jag brukar aldrig namedroppa när jag träffar någon som känner sig. Så nu måste jag fundera jättemycket. Men det första jag tänkte på, men det var länge sedan. Jag har träffat flera nu. Har du träffat kungen? Nej, men jag träffade prinsessan Madeleine. Det är ändå bra. Hon det var något speciellt. Alltså, det är ändå vanliga människor i sig i grund och botten. Men... Så blir nervösa? Ja, nej. Det är nervösa. Vi har hela dagen. Vi är nervösa, men typ nervösa hela veckan. Hon kommer att luta sig framåt med och säga. Och då sa jag bara, så otroligt. Thank you my queen. Ja, exakt. Men det var jag jättenervös över. Om jag skulle säga ers majestät eller ers kunglighet eller kronprinsessan. Men det var ju aldrig i kontext att jag behövde säga det. Nej, utan det var bara så. Tack så otroligt mycket. Ja, vad häftigt. Gud, det var ju, men en gång så här, för det var några år sedan. Jag är inte alls sportintresserad, men jag träffade Peter Forsberg. Och det var så, jag vet ju att han är så himla stor. Liksom, och han hade någon slags pondus, så när jag kom fram, jag blev aldrig starstruck, men jag kom fram till honom och bara, för jag uppträdde på samma scen som han skulle prata på. Och då bara tänkte jag, säga hej, för vi ska inte stå på samma scen. Ja, hallå! Ja, hej! Och så var det bara så här, oh shit, vad ska jag säga nu då? Ja, men gött! Och så bara så här,
Det är som jag med Carl Jan. Ja, vi, lite, för vi träffade Carl Jan nu på nationaldagen. Mm. Det var lite samma sak. Vi visste att vi bara stod så här. Vi skulle handla om honom. Ja, vi visste liksom inte vad vi skulle säga. Nej. Vi var också så här jättenervösa. Mm. Vi kan dra det här med om man ska tänka så här. I hänt kontexten kan tänka sig såna personer. Hänt extra. Ja, men Gunilla Persson, hon är ju jag var på ett hotell i Stockholm och sen så skulle jag checka ut och så stod det någon framför mig som skulle checka in. Mm. Och sen så vände sig hon om bara. Och sen så var hon typ så här nära mig. Och så tittade vi på varandra. Båda visste vilka varandra. Var. Och jag bara jag visste inte jag sa ingenting. Vi stod bara tittade på varandra i typ. Och sen Det var jättekonstigt. Ja. Vi har fler frågor. Ja, har du ridit häst någon gång? Nej, jag tänker aldrig rida. Jag är lite rädd. Jag är väldigt rädd för hästar. Jag tycker hästar, ja, men hästar är lustiga. Ögonen. Ja. Vi hade hästar, vi har hästar, men vi har så som vi hästar nu så står de på farten när vi kommer ut en morgon. Fy, det var inte så kul. Farsten. På farsten. De står på farsten. Ja. Bra. Ska vi gå vidare till... Spelar du dator? Nej, men jag spelar PlayStation 4. Men data spelade jag förr, men inte nu längre. Vad spelar du? Men nu hinner jag typ aldrig spela, för jag giggar så mycket. Om du skulle ha en speldag, vad skulle du spela? Jag kan säga såhär, för er som är intresserade av det. Så spelade, det sista, senaste spelet jag spelade var God of War, den nya. Tills mitt PlayStation gick i glas. Ja, precis. Har du varit i Karlsborg förut? Ja, det pratade jag om innan. Jag har åkt förbi, jag har käkat här förut. Och jag har också förbi väldigt många gånger. Har du några djur? Ja, en hund. En fantastisk hund. Åh, vad är det för oss? En pitbull mix bland annat. Jag har en fransk bulldog. Ja, jag har en mops. Jag vill ha en fransk bulldog. Ah, vet du vad den ska heta? Nej. Koopa. Koopa. Min heter Harry. Det är så kul. Men oftast har ju så här franska mopsar. De har oftast väldigt roliga namn. Ja. Vi har jättetråkiga namn. Min heter Milton. Och min heter Harry. Ja. Men Harry är roligt. Eller Harry eller roligt. Ja. Harry King står det på stället. Ja, det är snyggt. Ja, ska vi gå vidare till vår sista grej. Vi har gjort i ordning en sån här loppa. Mm. Jag vet inte om du såg på Melodifestivalen i år. Jo. Då hade de en sån här loppa nämligen. Så ja, det är såg jag. Idén. Det är det jag såg Eurovision. Inte... Ja, nej, men det var en sån här eftersnack, eller jag vet inte riktigt vad det var. Okay. Men, så du kommer få göra den här. Mm. Nu står det inga siffror här inne, utan du får bara peka på vilken du kommer välja. Okay. Och det här kan, alltså, det kan vara uppdrag som du ska göra ikväll. Alltså, du måste göra det som står här. Mm. Så att du vet. Det här kan jag inte lova. Okej. Det är ingen hemska grej. Nej, men vi kollar vad det är för någonting. Ja, du får göra. Okay. Du vet hur man gör med loppan. Ska jag göra det? Ja, du ska göra. Du vet hur man gör med. Ja, men du säger en siffra först. Okej. Okay. Det spelar ingen roll om jag börjar så eller så. Nej. Men det är, så tar vi... Sju. Ja, det gör du. Tre, fyra, fem, sex, sju. Och så får du peka på vilken du kommer välja. För det finns inga siffror. Ja. Ja, då får du väcka upp och så läser du det. Vad står det? Försök buktala. Ja, nu får vi se. Nej, menar du att jag ska göra det? Nu, det får du göra det. Men det finns andra grejer som man ska göra som är värre, kan jag säga. Så det där var nog lättning. Vi väntar på de andra. Okej. Buktalning med Chris Clifford. Här står jag i Karlsborg och har det lugnt. Och... Här är det! Ja, vad är det för någonting? Jo, det är så här att jag skulle vilja prata lite grann. Jag kan inte säga pek. Det är jättesvårt. Det får bli så. Ja, det får bli tack så. Tack så jättemycket. Hej. Ja, bra. Bra jobbat, Chris. Vad smart det var med den här. Ja, det var inte smart. Får se om någon annan kom på det sen. Jättebra. Okej. Okay. Tack så jättemycket, Chris. Ja, hade du någon mer fråga? Hade du riktigt fan? Nej, bra. Alltså då var det egentligen allting från oss idag. Ja. Så vi vill bara, alltså tack för att du var med oss i våran live. Vi ser fram emot er ikväll. Ja, och lycka till. Ja. Det kommer gå skitbra. Och ett stort tack till JVM. JVJ. JVM och Fix som fixar kameran idag. Som av oss entreprenörer. Ja, tack så jättemycket och vi ses nästa fredag med en annan som det finns. Ja, förhoppningsvis. Och nu står vi kvar så här pinsamt länge. Ja, precis. Går det bra?